God morgon, vloggis! Jag har insett att varje gång jag startar en vlogg eller typ en video överhuvudtaget så ska jag alltid dra till med någon typ jingel. Jag har kaffet här. Jag kunde inte filma när jag vaknade. För att det var... Mörkt. Okej, okay. Nu när man vaknar klockan 7 så är det pitch black. Vill ni se kalven? Jättetrött. Klockan är typ 8:30 tror jag. Oh wow, vad tycker du om mitt hår? Jag tvättade igår och sen så orkar jag inte styla det. Jag ska styla det idag. Nej men jag gick upp. Nej men jag gick upp, Hank åt. Vi gick ut en snabbis. Jag fixade lite kaffe. Jag har svarat på mails. Och det, alltså jag får så sjuk. Gjorde en joker look på Instagram. Jag kan lägga in den här. Question. Would you die for me? Yes. That's too easy. Would you? Would you live for me? Yes. Careful. Do not say this oath thoughtlessly. Desire becomes surrender. You want this? I do. Say it. Say it. Say it. Pretty, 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 pretty. Please. Oh, God, you're so... Och jag har fått så sjuk respons. Jag har suttit och svarat på kommentarer och DMs om den. Det var så jävla roligt att göra. Och det fick mig inse att fan Halloween är rätt kul att sminka sig till, även om jag absolut inte vill gå på en halloweenfest. Jag har blivit inbjuden till 3 eller 4 halloweenfester i och för sig i Stockholm i år. Och jag bara, nej, jag vill inte gå på fest. Jag vill bara sminka mig. Anyways, idag då, så har vi på agendan ut med hunden, fixa mina naglar för att jag ska spela in ett samarbete med Isadora. Eller ja, innehåll till dem. Jag ska inte posta det på mina kanaler. Fixa mitt hår. Åka till frissan. Alltså fattar man att vi ska fixa det här burret idag. Äntligen. Och jag vloggar med min telefon. För att jag... Vloggkameran fungerar inte. Det är något fel på den. Nu ska jag gå upp och göra en smoothie. Göra min hudvård. Sen ska vi... Vänta. Sen ska vi... gå ut. Världens hetsigaste hund. Ska vi gå ut? Nej. Är det sant? Är det sant, älskling? Okej. Två saker medan jag gör smoothie. Ett. Min ljugmamma har alltid haft rätt. Alltså jag gick och la mig igår. Med blött hår. Och det är så, mitt hår är så tovigt nu för tiden också. Vad är det som sker? Ja, och idag vaknar jag med huvudvärk. Två. Jag har den här låten i huvudet. Från Beckham-dokumentären. Tar du? Från Beckham-dokumentären. Sagt det innan, men jag säger igen, om man är ensam hemma, du är hackat att alltid göra två smoothies. I alla fall om man har en ganska känslig blodsocker som mig och behöver ett snack på eftermiddagen, så är det värt det. Gå in i andra rummet då och gör en liten
Hudvårdsrutin? Ni får be om ursäkt. För jag kommer ha blåbär i tänderna. Alltså, ändå självfall, eller? Jag har inte gjort någonting för att försöka få ut mina egna blåbor. Men jag har ju däremot använt... Gud, alltså så mycket tovor. Protein. Shampoo. Balsam. Från Olaplex. Men jag använde en... Emellanåt så använde jag en fuktinpackning. Så jag har fått både och. Men idag tänker jag att vi ska klippa av. Jag vill inte... Mitt hår blir långt. Det var aldrig målet. Jag vill inte ha långt hår. Jag vill ha typ mellanlängd. Och sen ska det gå, jag ska gå mörkt. Jag tänker typ min hårfärg, fast kanske ännu lite djupare. Det ska absolut inte bli svart. Men vi får se vad Elisabeth kommer på för kul. Jag ska ta mitt ansikte, jag vet inte. Okej, fokus idag är fukt och SPF. Vi börjar med Indie Beauty Superfood Hydrating Toner. Ni vet, sån här superlätt, enkel. No fuss toner. Bara trevligt vatten liksom. Mm. Sen går vi in med ett lite tjockare fuktlager. Det här är Vegan Kombucha Tea Essence från Dr. Curacle. Kultklassiker. Älskar denna. Man blir ett mjuk i huden av den. Oj. Inte smart att ställa produkter framför kameran. Testar ut We Are Normals Glass Glow Cream Gel Cooling and Refreshing Day Dehydration. Så egentligen ett tredje fuktlager, men det börjar bli jävligt kallt ute, så att det är dags. Och den är så himla, alltså ni vet när man känner att någonting luktar typ varmt och tryckt, typ som, vad heter det, mjukmedel typ, fast absolut inte på ett kemiskt sätt, utan bara en doft som man typ vill ha på ansiktet. Alltså, jättetrevlig gelkräm. Orkar inte köra ögonkräm då, eller orkar det? Jo, det orkar jag. Jag känner att allt är mycket bättre om jag köper lite ögonkräm. Då tar vi ut Chanel Indies Cloud. Nej, det var det deras vitamin C. Det gillar jag också, men jag vill ha... Where is it? God damn it! Det här är Indies Ceramide Cloud Eye Cream. Åh, här kan vi höra dig kompis, så ser jag gå ut nu. Det är jättesynd, de här kan ha bara varit ute en gång under morgonen. Och fått bajsat och kissat och fått mat och fått sovit i sängen. Så himla synd om här. Ja, och sen då. Och så kör vi ett tjockt jävla SPF-lager. Och det finns ingen annan än K-Sotic den här säsongen. Man behöver ganska mycket liksom för att få ett fullgott skydd. Och så kör vi nacken. Okej, let's go. Making love with each other. Det kommer vara dagens tema. Har ni inte sett Beckham dokumentär? Så ser den. Alltså, the glow, the glow. Can you see the glow? Jag har också bytt om till promenadkläder. What else is new? What else is new? Nothing really. Jag blir jättebra humör idag. Så det blir lite roligare för er som man ska hänga med. Jag känner mig lite stressad för jag måste hinna fixa mitt hår, sminka mig, spela in en video. Gå ut med Hank en gång till efter jag kommer hem från promenaden. Och jag är väl hemma vid typ tidigast 11. Men vad fan. Det löser vi. Det är kallt ut också. Nu ska jag gunda den här för jag vill inte visa mina tetas på YouTube. På tuben. Det är fel tub att visa tetas på. Vad kul det ska bli. Att gå på hundpromenad. Fullkittad i... Regn gear. See ya.
att torka av en hund. Kom här. Kom. Det borde fan vara en olympisk jävla sport. Framförallt när man har en kalv. Kalv, du är en korv. Du är en korv. Ja, du är inte en hund. Men du är en liten kossa. Sluta bita på mig. Nibbla, du är skönt. Vill du se att du blir kliad? Är du killad? Är du killad? Du vet också blöt. Du vet också blöt. Ja. Kom, är vi kroppen? Är vi tass? Är vi tass? Hanky. Är vi tass? Okej. Vilken fin tass du har. Vilken fin tass du har. Åh, oh, den är söt. One eternity later. Så. Nu får det räcka. Okej, jag har fått ett par paket. Så låt oss öppna dem. Det första är från LH Cosmetics. Och jag tror jag vet vad det är. Jag tror att det är deras nya... De har tagit fram en kollektion som de kallar för Creator Collection. Och det är... Okej, jag springer runt och skapar kaos. Ja, men det första är då deras co-created collection. Med deras community. Så jag har fått folk har fått säga till om vad de vill se. Den ser ut... Ooh. Så här. Himla intressanta färger. Och till det var det då en crayon och ett läppstift. Oj! Wow! Den här är verkligen en mörk emerald green. Oj, den var fin. Och läppstiftet då. Det här är Fantastic Pompeii. Typ en... Vad är det för röd? Typ en varm... röd. Jättefina ihop. Jag skulle göra en look med alla dem då. Till Sens. Och sen fick jag även... Infinity Ink. Så jag har släppt en... eyeliner. Och ett läppstift till. Det här är... Berry Fantastic. Åh, jag älskar såna här bärläppar. Ja, den här är en sån perfekt. Kolla vad fin. Typ inte för pigmenterad liksom. Och sen då The Alana. Super nice. Sån tusch eyeliner. Ska testas. Sluta sniffa mer rumpan här. Vad vi sagt om det? Inte särskilt trevligt. Sen har jag fått ett brev från Great Products. Vilket är någonting jag har tackat ja till. Men vad det är. Det återstår att se. Evolve. Här kommer lite kärlek till mina läppar. Bioretinol Glossy Lip Oil. Okej. Oj, vilken fining. Har ni sett? Mm. Oj. Mintig. Mm, det luktar jättemycket mint. Kolla den här stalkern här borta. Jag tror att ni inte ser honom. Mm! Rakt ner i väskan. I do approve and then. Det bästa av allt. Det bästa av allt. Raul Alejandre som är en makeupartist som har sminkat väldigt många coola kändisar. Bland annat så brukar han sminka casten i Euphoria ganska mycket. Inte liksom för showen utan utanför. Han har släppt en kollektion tillsammans med H&M Beauty. And I've got it. Now I'm gonna open it up for you. Åh, vad stark alltså, man ska orka med. Men gud, vilken fin, den här måste jag spara. Wow. Det ser ut som en bok. Kolla vad fin. Och så är det lite ribbad här, så det ser ut som en bok typ. Och så står det H&M Beauty Makeup Stories Volume 1. Så undrar om inte det här är en av
flera samarbeten med makeupartister. Oh my god, jag har packningen. Förlåt. Oh wow. Okej. Volume Icon Lash, Satin Icon Lip Colors, Never Ending Lash, Max Drama Lash och Forever Curl Lash. Så det verkar vara läppstift och mascaror. Så låt oss först öppna läppstiften. Otroligt fina lyxiga förpackningar. Alltså metall. Det här är färgen Heart on Fire. En otrolig röd. Det här är för... Oh my god. I cannot wait to try this. Pink About It. Nej, man kunde inte ställa dem där. Jag tänkte jag kunde ställa dem där. Kunde de stå? Och sen sista. Alltså förpackningarna är otroliga. Bare Necessity, så en typ dov rosa. Ursäkta mig. Vad fina. Jag ser mycket fram emot att köra det rosa läppstiftet med en... Åh, det är en sån också. Ah, magnet. Med en röd läppliner. Oj, den här tror jag kommer tycka om. Den ska vi testa idag. Eller? Sen har vi Never Ending Lash. Och den här är Lengthening and Defining. Okej, okay, väldigt så separerande. Som silikonborste. Sen har vi Max Drama Lash. Oh jävlar! Jag har aldrig sett en större mascaraborste. Okej, okay, så den var ju bara voluminizing. Och sen har vi en som är curling och det gillar jag ju mycket. Så den här är bara curling. Forever Curled Lash. Alltså kolla fina förpackningar. Jag älskar att alla inte är samma utan de är väldigt olika. Oj, okej, okay, cool. Ah! Okej, okay. Det här var dagens bästa förutom håret förmodligen. Och nu är Tina släppt mina tofsar. De har de här små, jättefina i sidan. Men sen har de här stora också. Som jag brukar använda på kvällen när jag ska sida ett som min lilla hår. Kör vi... Jag vet inte fan vad vi kör idag. Gud, mitt hår är kaos. Måste borsta igenom det. Kör någon loose wave kanske då. Nu har jag precis filmat Isadoras video. I'm a devil. Och jag drog på de här lösningarna från H&M som jag bara köpt. Alltså de kostar typ 70 spänn. Och de hade redan lim på sig. De sitter ju inte bra. Men funkar skitbra för det här. Nu ska jag sminka av mig. Sminka om mig till mitt normala smink. Och sen... ska jag ta ut Hankens snabbis. Han kollar på mig som att jag är dum i huvudet. Och sen så åker vi in till stan för att fixa hair. Kör vi en liten outfit check. Korta från H&M, jeans från Koss gamla. Och boots från Skorett. Gud vad större jag är, nu går jag. Hejdå. Okej okay, hörni. Here we are. Är du sur? Luktar jag Hank? Ja, jag luktar Hank. Miss. Han är inte mora på Natasha. Säg hit till bloggis. Elisabeth. Instagram. Ja, nej men precis. Men berätta, what's the plan? Vad känner du då? Vad tycker du? Alltså det är alldeles för långt för första om vi pratar... hår och frisyr. Ja, det var inte meningen. Det har hänt. Men kommer du ihåg när jag la upp en bild på hon här? Jag la upp en bild på en skådis. Jag vet inte om du kommenterade på det lite. Nej. Då har du inte sett det. Men jag ska visa en bild. Vad jag tänker. Men det är typ, du kan säkert klippa bort.
lite. Det är ganska snyggt när längden hamnar så där man är ganska platt och sådär liksom. Ah. Alltså typ sådär någonting. Ja. Och sen tänker jag bara go dark, men alltså jag gillar min hårfärg, men den är också lite så här, den är lite platt. Det får gärna vara liksom lite djupare. Den är ju ganska, alltså om man tittar på den så här så är det faktiskt ganska kall. Ja. Och det kan ofta göra att den känns precis lite kallt. Det blir inte så mycket mustighet och djup i den och så. Men sen gillar jag verkligen inte när jag ser typ rött i min hårfärg. Nej, exakt. Så det är svårt. Fråga då. Hur mycket känner du att, okej, det får inte synas att en man går hårstrå? Eller känner du så här? Det är inte så, alltså, det här valet av vilka produkter jag har, för att jag är väldigt mycket att skapa liksom, hade man satt en permanent färg på dig, alltså det hade funkat, men jag kommer att skapa mer känslor, så jag vill gärna undra det, så jag skulle vilja köra på i botten egentligen en intensivt, för det kommer att släppa snyggare och lite softare, plus att du har inte alls lika påverkan på håret, du har mycket lägre väte för att se sig snällare. Ju mer du går på färgen, rödare tenderar att bli med tiden. Så jag tänker lite, ja. Sen är ju det här rätt ljust alltså. Jag vet. Så att jag tror att vi faktiskt, jag kommer göra förpigmentering för detta håret. För att annars kommer det ganska snabbt släppa och bli liksom ganska ljust igen. Så att det ska hålla sig liksom. Men jag tycker det är fint att det får vara liksom djupaste mörkaste botten. Och sen kanske att det får finnas liksom någon typ av skift. Kan jag bara ha något plats här? Blått med det. Nej. Men jag tänker om mörkhetsmässigt. Ja, och du får ju gå mörkare om du vill också. Men liksom kristall. Och det jag kommer att använda på längre är också typ av toning som blir så jävla gransigt. Givetvis kommer det också med tiden så att svettas av, men det gör det snyggt sätt. Så det kommer att vara fram med sina reflektioner. För att det är det bästa. Och så tänker jag. Känns okej? Okay? Ja! Oj. Han är väldigt försiktig jämfört med ja. Min hund är så, han drar i vägen. Ja, nej, den har han släpper liksom om det inte är. Han bara, det är inte värt det. Nej. Ner. Kom. Ja, sitt. Oj. High five. Nej, men duktigt. Nu gör du allt. Okej. Är ni redo för förändring? Look at me. Vad tycker ni? Alltså jag är så nöjd. Alltså det är lite väl mörkt, men det kommer att tvättas ut lite. Och jag var ut, när jag kom hem, det första jag var att gå ut med Hank och det regnade ut och så mitt hår fluffades upp så hela stylingen försvann. Så jag testade att platta ut det lite och jag typ tycker typ att det är lite cute. Vad tycker ni? Ja, men jag gillar det. Jag är svinnöjd. Och Elisabeth är världens bästa. I love her. Så ja, söker ni frisör i Malmö. 10 out of 10 can recommend. De är skitduktiga båda två. Både Cindy och Elisabeth. Det är de två som jobbar på salongen. Salongen heter Bardo. Och ligger på Erik Dahlbergsgatan 3 tror jag. Så fan fräsch. Alltså jag är fräsch nu. Okej. Okay? Nu är jag. Jag vet inte, jag bara var så trött på mitt hår. Det var både liksom massa utväxt och det var för långt. Nu är jag supernöjd. Jag ska ta bort mitt smink. Så som ett avslut så får ni hänga med på det. Jag tycker inte man ser liksom, håret får inte rättvisas nu så här när det inte är typ bra dagsljus, men jag ska ta en bild imorgon, eller video, jag får se, och så lägger jag in här, så får ni se hur slutresultatet är. Jag har en stalker igen. Åh nej, jag har en stalker igen här.
Jag är så jävla trött så jag ska göra det här fort. Jag börjar med Nomons Melt Away Cleansing Cream. Jag vet inte om jag pratat om den här på YouTube. Men det är ett nytt märke som är framtaget med en massa hudterapeuter och typ, ja, egentligen influencers. Men de har alla gjort det tillsammans. En av dem är Leila, jag länkar hennes profil här. Hon är min vän. Och det här cleansing malet är, åh, det är så skönt, det är liksom, jag ska visa texturen. Det är som smält smör typ. Men det luktar typ tryckt. Jag tror jag pratade om det i min urinklädd morse. Jag börjar med den. Bryter ner allting i en minut typ. Jag hör att Hank ligger i min säng. Och han, alltså han sov i sin egen säng annars. Men när en av oss är borta, eller snarare när Emil är borta, då sover han med mig i sängen. Och alltså jag har egentligen ingenting emot att min hund sover i sängen. Men det är bara det att han kan inte sova normalt. Han tar så himla mycket plats och så sticker han ut tassarna på en av våra ryggar och hela sin rygg på den andra. Så vi båda blir liksom utkörda i kanterna. Så som sagt, jag har ingenting emot att min hund sover i sängen så länge jag kan sova. Och det kan jag inte vara någon om både jag och Emil i sängen. Det här är Rudolph Care's Gentle Cleansing Foam. Och jag har använt den jättemycket. Och se om det ser. Tyckte det var lite, lite banan. Jag kommer köra en jättelätt rutin ikväll. Vad fan är den där? Jag kommer köra någon cleansing gel som jag använde i morse också. Lite fukt. Och sen kommer jag köra en ny produkt som jag håller på att testa. Det här är Paul's Choice Triple Active Total Repair Serum som har både retinoid, niacinamid och någon tillräckligt trevlig nyans. Nyans, ingrediens, gud. Hjärnan har checkat ut för dagen. Men jag såg min hud idag när jag satt i förstörstolen och jag kände bara, den såg liksom lite livlös. Jag behöver få tillbaka lite glow. Nu ska jag borsta mina tänder. Sen ska jag gå och sova. Tack för att ni hängde med. Hoppas ni tyckte att bloggen var bra. Och vi ses nästa måndag. Puss på er.